Ja, det stormar ju rejält kan man ju säga runt IT-giganten Facebook efter att det kommit fram att enorma mängder information om Facebook-användarna används av opinions- och analysföretaget Cambridge Analytica. Och det här för att påverka ett val, Steffo. Ja, och de var inte så lite skrytsamma själva här. Just den delen sa att de hade påverkat valet till Donald Trumps fördel och det var deras metod som hade varit avgörande. Mm. Johan Öbrink, god morgon. God morgon. Välkommen. Tack. Ja, kan du snabbt reda ut vad som har hänt? Det som har hänt är att Cambridge Analytica använt en metod kallad för psykometri. Så man har samlat in en massa data om personer och så har man använt det för att kategorisera de olika personlighetstyper. Och då vet vi att så här, olika personlighetstyper svarar på olika typer av kommunikation, känslomässigt driven kommunikation. Och då kan vi säga så här, då kan vi dels välja ut de vi vill prata med för att de kan påverkas och göra det vi vill. Och så kan vi prata med dem på det sättet som påverkar med att göra det vi vill. Och då kan det antingen vara att gå och rösta på Trump eller att stanna hemma istället för att rösta på Hillary. Och det är de två sakerna som man säger att man har gjort. Och dessutom har man samlat in data lite under falsk flagg, va? Ja, alltså det var en snubbe som hette Kosinski som utvecklade det här på Cambridge universitet. Och sen så kommer det en annan person som heter Kogan och säger det här vill jag ha för att använda för valpåverkan. Och han säger nej. Så Kogan kopierar hans grej. Så bygger han en app på Facebook och säger så här kan du analysera ditt digitala liv. Och så börjar folk använda den här appen och så samlar den in information om dem och om deras kompisar. Och sen så ger de det här vidare till Cambridge Analytica som använder det till något som appen inte sa att den skulle användas för. Och det är det enda tillfället där man bryter mot en regel. Insamlingen var frivillig, datat gavs ut av Facebook. Den enda gången man så här, gick över en linje var att man använde det till något annat också. Ja, för jag tänker också att alla led i den här kedjan är ju egentligen saker som vi vet om. Vi vet om att vi lämnar efter oss en massa spår och uppgifter. Ja. Och vi vet om att det finns företag som utnyttjar det naturligtvis. Mm. Men ska vi lyssna lite grann på vad Alexander Nix, som då är vd för Cambridge Analytica... Eventuellt före detta vd. Ja, han det är faktiskt fall, verkligen sant. Han är avstängd sant. I alla fall. Han har inte fått sparken än. Vi lyssnar. Ja, vi lyssnar på vad han sa. I went to speak to them. Yeah. And the Republicans asked three questions. 5 minutes, done. And Democrats asked 2 hours of questions. And you have to answer everything? No, it's voluntary, but I did, because I'm trying to help them. Right. We have no secrets. Right. They're politicians, they're not technical. Right. They don't understand how it works. They don't understand because the candidate never is never involved. He's told what to do by the campaign team. So candidate's the puppet? Always. Right, right, right. But in every election. Oh, nearly. So for Democrats, this is like the sour grapes. They're saying... Yes, sour grapes. It's exactly what it is. Mm. Han sitter och skryter sig lite med att han minsann såg till att valet blev som det blev. Och när man lyssnar på det så tänker man bara Steve Bannon hela tiden. Ja, ja men Steve Bannon har ju varit stor delägare i Cambridge Analytica. Mm. Men alltså jag blir mest fascinerad över att det här att man är så här åh herregud har det här hänt och det här, vi har dolda kameror har vi avslöjat. Nix stod på scenen i september 2016 och berättade det här på en stor konferens. Mm. De skryter om det här på hemsidan. Det här är deras affärsidé. Mm. Att de använde data exakt på det sättet i Trump-kampanjen. Det satt jag här och berättade i Nyhetsmorgon i november förra året för att jag hade läst en artikel i Vice från januari 2017 från ett pressmeddelande i november 2016. Allt det här är öppen information sedan jättelänge och Facebook vet om det också. Mm. Vad händer med Facebook tror du? Mm. Alltså de är ju superstressade nu, det märker man. De har gett sin informationssäkerhetsansvarige sparken. De har en del av det här är så här gammalt gråll, det är från 2014. Efter det så tajtade de till bestämmelserna lite grann för hur man kan få tag på information. Det går fortfarande att göra det, men det är lite krångligare än förut. Men jag tror inte att de riktigt förutsåg när de byggde Facebook att det här skulle kunna bli konsekvensen. Mm. Så att de är rätt stressade, plus då att aktiekursen faller och... Det är väl det som stressar dem egentligen. Nej, jag tror att det är en annan sak också. De har ingen lösning på det här. De har nog ingen lösning på det. Jag tror helt ärligt att Mark Zuckerberg sitter på sängkanten innan han ska somna och säger shit, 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 vad har jag gjort? Ja.
Men jag tänker också på allt annat som naturligtvis kan påverkas på samma sätt. Och närmast till hands för oss ligger ju att tänka på höstens val. Mm. Mm. Kommer det här att finnas med i våran valrörelse? Ska vi räkna med det? Om de svenska partierna ser att det här går att göra och inte funderar på att göra det som riktigt korkade. Mm. Så det tror jag faktiskt att så i någon form kommer det ju ske. Ja, det kommer det göra. Och framförallt är det så här, vi kan inte få in tandkrämstuben i tuben igen. Mm. Utan det vi måste lära oss nu är att om någon pratar, liksom, om de verkligen pratar direkt till hjärtat på dig, så betyder inte det att det här är en trovärdig person som man ska lyssna på. Det kan lika gärna betyda att de har koll på vem du är. Mm. Och det är ett klassiskt con-man-trick liksom. Och vi måste sluta vara så himla naiva. Ja, jag rättar det. Tack så mycket. Tack.